Vem är Camilla Niklasson? Hej! Ja, jag är 34 år har jag hunnit bli. Jag är en Eskilstuna tjej från början. Har flyttat runt lite i landet men landade i hemstan igen. Känns bra. För många år sedan är det väl en 10 år sedan jag flyttade tillbaka. Jag har arbetat inom barnomsorgen, största verksamma delen i mitt arbetsliv. Men när jag fick mitt andra barn så kände jag att det var dags att ta ett steg vidare och ha energin kvar på kvällarna till mina egna barn. Och då var det ganska naturligt för mig att ta mig tillbaka till affärsverksamheten i olika slag. För där har jag alltid arbetat när jag gått i skolan. Så i stort sett gillar du att jobba med människor alltså? Precis. Och relationer framför allt. Och skapa relationer. Så jag har jobbat i butik tidigare. Och tyckte det var jättehärligt att få skapa en lite mer personlig kontakt med kunden. För ett år sedan, i maj, så tog jag klivet över till relationsbolaget. För 2 år sedan? För 1 år sedan. 1 år sedan, ja. För min fråga är nästa. Du representerar ett företag här idag som heter Relationsbolaget. Ja. Och min fråga är, vad relationsbolaget går ut på? Vi vill veta. Ja, vad spännande. Det är ett affärsnätverk som jobbar med att bygga och stärka affärsrelationer på nätet. Och via affärsträffar som vi arrangerar då. Och främst är det med ett webbaserat verktyg som vi tillhandahåller. Där man kan träffas på olika sätt. Det fungerar ungefär som sociala medier. Men vi har tagit russinen ur kakan. Är det något som bemanningsföretag? Man lägger upp sina kontaktuppgifter, ja, bilder och precis. Länkar till varandra över på vad man har för verksamhet. Eller? Exakt, du har förstått precis. Jag gillar sociala medier. Lite kollar man. Ja, det är ju lite så att det är ena delen av oss och andra delen är det personliga mötet. För vi tror på att om man ska skaffa sig en affärsrelation så behöver man även träffas och se varandra i person och skapa en relation. Kolla, vi är här nu. Ja, precis. Det är så vi träffades. Precis. Och sen kanske man inleder en relation där och sen kan man fortsätta den på det här. Vilka är som ligger bakom? Är det du som är delegerad eller finns någon chef? Eller nej, jag önskar jag kunde säga att jag låg bakom, men det gör jag inte. Snart kanske. <okay. laughs> Utan Johnny Falkhjärta heter vdn för bolaget. Okay. Och min chef då. Och det är han som har startat relationsbolaget. Och det har han gjort efter att han har jobbat i USA i många år. Och där jobbar man väldigt mycket med affärsnätverk. Och när han flyttade tillbaka till Sverige så tyckte han att det var någonting som vi var lite för dåliga på här. Så successivt så har relationsbolaget växt fram efter att han har tagit godbitarna från det han har tyckt fungerat bra som han har jobbat med tidigare. Men finns det över hela Sverige eller bara Eskilstuna? Vi håller på och expanderar för fullt. Vi finns i Göteborg, i Hallandsområdet, i Västerås och Eskilstuna. Det är de största delarna. Eskilstuna förstår. Såklart. Hur många medlemmar har ni? Det är 147 företag idag. Och i Eskilstuna är vi... Så när jag säger medlemmar, då är det företag som det är? Ja. Inte individer, person. Utan det är företag. Okay. Precis. Men hur går det till om jag vill bli medlem då? Ja, då får man jättegärna höra av sig till oss. Man måste jättegärna betala förstås. Först. Så är det ju, såklart. Det får man ju göra. Det kostar en summa och... Den är faktisk. Det finns inga gömda avgifter. Utan när man har betalat sin medlemsavgift. Så vad får jag för pengarna? Ja, man får 3 representanter som får inlogg till vårt webbaserade verktyg. Då. Och sen får man gratis gå på alla event som vi arrangerar. Och där är ju lite olika vad det går ut på. Och sen får man marknadsföra sig på olika sätt. Och vi hjälper till att marknadsföra genom sociala medier och på våran hemsida och... Och så vidare. Och typ radio och tv-skistorna. Ja, men precis. Eller hur? En relationsskapare. Vad gör man då? Ja, vad gör man då? Minglar och äta gott. Ja, ha det bra helt det enkelt. Det låter ju skönt. Berätta mer. Ja, min främsta uppgift är ju att åka ut och träffa företag. Och se vad vi skulle kunna erbjuda dem och de erbjuda oss. Och helt enkelt skapa en relation emellan varandra. Det är det jag gör. Och då blir det lite kaffe. Ja, precis. Lite kaffe. Man får passa vikten. Jag har ju ingenting att tillägga där.
Vi pratar om medlemskap till er verksamhet. Du säger er verksamhet, för du representerar en av de nytt bolag, relationsbolaget. Ja. Hur många medlemmar har ni över hela Sverige? Det är 147 i landet idag. Okay. Företag. Företag. Sen är man ju tre medlemmar i regel då, per företag. Men, så där får man göra matematiken själv. Okej, okay, vad börjar regna liksom. Ja. Nej, men det är ju intressant för att folk lockar folk. Ja. Du vet, företag lockar företag. Ja. Det står fler ännu bättre och det sprider ju sig. Det är som man nätverkar om man säger så. Precis. Det går på goda rykten om man säger så. Goda rykten och efterfrågningar framför allt. Mm. Men i Eskilstuna då? I Eskilstuna idag är vi 39. Okej. Okay. Mm. Och vårt mål är att när vi är 3000 företag, då är det fullt. Okej. Okay. Mm. Så vi har en treårsplan. Så vi hoppas att inom 3 år så ska vi vara 3000 företag. Och det tror vi att vi är. Vad bra. Självförtroende är bra på toppen i alla fall. Men vi hoppas ju också. Min nästa fråga är, det kommer att finnas någon tillställning nästa vecka. Ja. Ni kommer att ha en affärsmingel. Vad innebär affärsmingel för din verksamhet? Och vad är det för något? Ja, det är lite som jag pratade om tidigare, hur viktigt det är att skapa en personlig relation också. Mm. Och eftersom vi är ett nytt företag här i Eskilstuna så vill ju vi att företagen här ska hitta oss och se oss. Så framförallt så är det ju PR för relationsbolaget. Men också för företagen i Eskilstuna att visa upp sig och hitta varandra och skapa affärsrelationer. Men vad är det som är unikt? För jag menar, det finns massa mingel, du vet, företagarna har lunchseminarier, VMI har frukostseminarier. Vad har ni som är unikt? Liksom? Varför ska jag komma alltså, som nyfiken entreprenör? Eller? Ja, precis. Det som vi har som är unikt, det är vårt verktyg på nätet, så att säga. Och många av de delarna är patentsökta. Okay. Så det gör ju oss väldigt unika. Mm. Det har vi nog inte riktigt tid med att gå in på detalj här. Men framförallt så är det det. Och sen så är det storleken. Mm. Att vårt mål är att bli så pass stora. Mm. Så att man hittar varandra över hela Sverige. Och att vi alltid har våra tillställningar kvällstid. Det är ingen lunch, det är ingen frukost. Man ska så lite som möjligt inverka på arbetstiden. Så kunderna får anpassa sig efter. Liksom. Det är lättare att kanske ta efter jobbet. Ja, alltså. Vi upplever det så. Okay. Och skulle vi lära oss att det inte är så. Mm. Då får vi ändra på oss helt enkelt. Mm. För det är så vi jobbar. Efter kundens behov. Ja, precis. Vad är det för målgrupp ni vänder er till? Eller ensamstående mammor, eller företagare, eller pensionärer? Eller? Åh, det är det som är så härligt. Vi vänder oss till alla. Oj, vad trevligt. Så alla som har ett entreprenörstänk. Ja, why not? Så det är allt ifrån enskilda firmer till börsnoterade bolag. Mm. Det finns inga gränser. Jag har fått en pressinbjudan här. Mm. Kommande tillställning planeras för fullt. Det ska bli på Eskilstuna Muntelsheim Park nästa vecka. Berätta. Per Lange, en drivande talare, kommer att föreläsa för er. Stämmer det? Det stämmer, och det är vi otroligt glada och tacksamma för att han vill göra. Han är väldigt cool, ska jag säga. Ja, han är väldigt cool. Han är driven och alla är vakna. Och sådär. Men berätta vad som händer nästa vecka då, för alla lyssnare som kanske är nyfikna på att komma dit. Ja, precis. Och eller vill bli medlemmar. Ja. Måste man bli medlem, inte bara komma dit. Just den här tillställningen så kan man ha en möjlighet, om man har tur, om det finns platser kvar, att få komma fast man inte är medlem, för att få en inblick i vilka vi är och hur vi arbetar. Men vad kostar det då? Ingenting. Okej, oj, nu måste du snart komma och rassa alla människor dit. Men berätta, vad är det som händer då? Det blir en föreläsare, det blir mingel och sen? Det kommer att vara ungefär 150 företag som på olika sätt marknadsför sig. Sen blir det mingel och lite dryck och tilltugg. Mm. Och sen så är det ju kvällens stjärna då, Per Lange, som kommer att förtrolla oss. Hon ska ju intervjua lätt. Det tycker jag. Jag hoppas att jag kan komma själv. Liksom. Men han är så driven. Alltså. Man får mycket på hans tal. Alltså. Han är fantastisk. Ni har satt sig rätt, om man ska säga så. Ja, vi känner det. Jättekul. Och vi är så glada att han tar sig tid att komma till oss och Eskilstuna. Vilka är tiderna som gäller? Vad är för datum då? Och, nu ska vi se vad vi för datum då. Det är den 4 april. Mm-hmm. Det är innan vi alla går på lite påskledighet. Precis, lagom. Eller hur det avslutas så. Hur lång tid pågår? Det börjar klockan 17 mm-hmm. och då är det mingel och man får chans att lära känna varandra och skapa lite relationer. Ja, visst. Och kika in i varandras montrar och de som väljer att marknadsföra sig på plats. Och sen
nu ska vi se så jag minns rätt, 19.00 börjar Per Lange. Okej, okay. Men förutom Per Lange, vilka andra förebilder från Eskilstuna kommer ni ha? Och Jimmy Jansson kommer att närvara. Vår lilla stjärna. Ja, vår lilla stjärna. Ja. Och sen, och vem mer? Manuel som är från kommunen kommer också att komma dit. Ska Eva Lilje vara med? Hon är, du, hon är bjuden. Jag är osäker på om hon har tackat ja. Jag sitter inte riktigt på de listorna. Men jag vet att hon har fått en inbjudan i alla fall. Okej. Okay. Och sen är det ju framförallt våra stoltheter, våra lokala entreprenörer. Alla företag som hittar dit. Det är de som bygger liksom hela. Ja, det är de som bygger hela. Ja, så är det ju faktiskt. Men vad trevligt. Hur når man er? Vad har ni för hemsida? Eller vad kan jag kolla mer information om detta? Man kan gå in på www.relationsbolaget.se. Och vill man komma i kontakt med oss så kan man vända sig till... Till dig. Till mig. Inga personnummer här och telefon. Nej. Med mig kan man nå på camilla@relationsbolaget.se. Mm. Men tack så mycket Camilla. Det går fort här när man har roligt. Jag tackar så mycket för din, att du var här och gästade oss. Jag hoppas att det går jättebra. Vi tack. Kanske ses nästa vecka. Det hoppas jag. Lycka till. Jag säger bara, relationsbolaget äger. Eller hur? Tack så mycket. Hej.